allesammans och välkomna till en ny video här på min kanal. Idag ska vi göra en three looks one palette med min egna ögonskuggspalett tillsammans med LO Cosmetics. Det här är nämligen LO Cosmetics X Margareta Gräs 1993 palette. Och den 10 juli klockan 08:00 så släpper jag alltså en kollektion med det här fantastiska lilla ögonlux-variant ögonskuggan, det här fantastiska läppstiftet som heter Carefree och en Duo Dimension, alltså ett rouge i två färger, i färgen Charming på LO Cosmetics hemsida. Och givetvis så måste ni få lite inspiration. Det här är en ögonskuggspalett ifrån alla, vare sig ni tror det eller inte, för man kan göra så mycket. En pop of color, en full glam look, alltså det finns så otroligt oändliga looks att göra med den här paletten. Och jag hoppas att ni är taggade på att se när jag gör 3 stycken ögonsminkningar i tutorial format åt er här. Glöm inte bort att säga vilken av looksen som ni tycker allra bäst om, och glöm inte bort att köpa kollektionen. Alltså, det här är the proudest moment of my life karriärsmässigt, och jag kan knappt vänta med att dela med mig av den här lilla kollektionen för er. Alltså jag ser så mycket fram emot vad ni kommer att tycka och tänka. Har du inte sett videon än med reveal-videon där jag swatchar, pratar om färgerna, pratar om allt så, så glöm inte bort att kika på den videon. Men nu kör vi också igång. Missa inte släppet 10 juli. När kollektionen är slut så är det slut. Jag tar inget ansvar. Och jag hoppas verkligen att ni kommer tycka om den här videon. För nu kör vi 3 looks, one palette med 1993 palette från LO Cosmetics. Alltså jag är så himla taggad. Den första looken som vi ska göra gjorde jag på Diana som var modell för kampanjplåtningen. Och jag sminkade ju hela kampanjplåtningen. Och det är en lila look som är mycket fokus på Swift, som är den liksom matta lila. Men den har också 2 påbyggnadssteg kan man väl egentligen säga. Och det är ju då med nästa som är den skimriga lila skuggan som jag kommer packa på försiktigt, försiktigt. Och sen ska jag visa er hur man elevatar looken lite extra med Pool, som är min favoritskugga i hela paletten. Men det här är en väldigt simpel ögonskuggslook som går att göra egentligen med massor av färger i paletten. Men den looken på Diana var ju dödlig och jag har längtat efter att göra på mig själv, så vi gör den först. Som alltid när jag lägger ögonskugga så börjar jag med en ögonskuggsbas. Jag har lite foundation som jag inte har satt eller något sånt även innan på locken, för jag har ju gjort min bas innan idag, så jag slog bara över den lite grann. Men jag börjar med ögonskuggsbas. Man kan använda genomskinlig eller har en som är väldigt omtyckt och populär, som jag verkligen tycker om man har oljiga lock. Ni känner dock mig, jag gillar ju att ha en färgad ögonskuggsbas. Den som LH har själva är ju genomskinlig, men jag gillar ju då en sån här lite kladdig färgad bas. Och jag använder precis som vanligt min favorite, den är alltid länkad nedanför i beskrivningen. Så jag lägger bara på den på hela locket, och sen när jag har fått den på plats då tar jag min lilla svamp och blottar av överbliven produkt. Sen hoppar vi då in i den här paletten, och det här är alltså färgen Swift som jag är otroligt stolt över att ha tagit fram tillsammans med LH. För en riktigt bra, så nu pratar vi en riktigt vass lila ögonskugga. Det är svårt att få till, vill jag berätta för er. Jag börjar alltid med att dra ett litet streck utåt. Försöker hålla den, speciellt nu när jag har bas, relativt skarp. Men det går alltid att typ rensa upp i slutet om man vill det. Och jag typ pressdrar lite för att jag vill liksom packa på den lila, för jag vill packa punch, men jag vill också kunna blända ut den givetvis. Så jag börjar liksom med det direkt. Och jag kommer att börja göra den här som att det skulle vara en sotad eyeliner. Jag har ju gjort en sotad eyeliner på kanalen väldigt många gånger med brunt och så. Men det är ju också någonting otroligt att göra en sotad eyeliner med färgade ögonskuggor. För det här kommer ju vara en look i sig. Och den här looken gjorde jag på väldigt många modeller när vi gjorde, liksom när jag har testat skuggor och sånt. För det här är verkligen så nice. Ni ser, jag lägger bara på en jätteslarvig, ganska ful eyeliner om jag ska vara helt ärlig. Det är liksom inte, det är inte supernoga om jag ska vara ärlig. Jag vet inte riktigt, den penseln jag hade tänkt att ha, den var redan skitig. Det här är LO Cosmetics 303. Jag kanske bara kan torka av den så här. Men det som är viktigt här då är att man placerar med mest pigment ner till fransraden. Du vet, där man vill att den ska vara mörkast. Och sen så tar jag då en lite mindre pensel, det går också med en större fluffing, och tar samma skugga, då Swift. Och sen så lägger jag, liksom klappar och sveper precis på kanten. Pigmentet längst ner kommer fortfarande att vara väldigt pigmenterat. Så jag helt enkelt duttar lite färg i taget, speciellt nu när jag gjort basen, jag vill inte att det ska bli lila hela ansiktet.
Och sen duttar och drar jag över hela. Man kan dra upp den så lite och så mycket som man vill. Jag gillar ju ganska mycket ögonskugga. Så jag lappar på här. Och när jag har produkten ungefär där jag vill ha den. Och liksom den börjar bli bländad, då tar jag en större fluffig. Det här är 304 från LH. Men ni använder givetvis vilka ni vill. Något stort och fluffigt. Så någonting litet för att få skuggan där ni vill ha det. Blända ut det lite grann. Det går också med samma första pensel om man inte har en däremellan. Och sen bländar ni. Och här ser ni direkt då, utan att göra någonting mer, så har du egentligen en färdig ögonskuggsluck. Det här är det bästa med färgglada skuggor tycker jag. Man kan sluta när som helst. Och det här är ju enligt mig en helt fantastisk ögonskuggsluck. Och lila, speciellt en sån här neutral lila som jag har valt. Den är inte för kall, den är inte för varm. Så är, den kommer passa på alla. Och då menar jag verkligen, när jag säger alla så menar jag alla. Okej? Okay? Det som jag gjorde sen då. Skimren i den här kan vara, man kan använda dem på flera olika sätt. Antingen ni vet så kan man packa på dem with a punch, bara boom boom boom, jättemycket. Eller så kan du göra dem väldigt väldigt mjuka. Och jag kommer använda de här med packa punch om en liten stund. Men nu tar jag en fluffig pensel, eller lite på fingret och trycker försiktigt. För att inte få det över hela ansiktet så kan man ju också hålla något så här om man vill. För en sak som man ska komma ihåg med skimmer, inte bara de här skimmerna, det är att de, oj nu sparkade jag på er, I'm sorry. Det är att de flyger såklart runt lite om du inte har någonting som liksom verkligen du drar på dem. Så det jag kommer göra nu är precis över det bländade, så packar jag försiktigt jättemjukt på den här. Och jag kommer bara dippa egentligen en gång, möjligtvis lite mer här ute om jag tycker sen. Och sen börjar jag försiktigt att svepa. Jag vill ha en så mjuk skimmereffekt på den här. Jag tar faktiskt jättelite till och slår av, för att jag vill ha också lite hela vägen ut på linen. Så här, om ni förstår. Och här ser ni ju. Kolla bara. Nej men det är så fint, jag kan inte. Det är så fint. Det här är också bara två steg, ingenting. Alltså behöver inte ha någonting mer än så här. Nada, sipp, det är så fint. Alltså jag kan inte beskriva med ord vad enkelt det är. Och här kan ni ju göra det liksom med den röda mot den rosa mot den rosa, gul, grön, alltså mot pool. Alltså det finns oändligt mycket av den här typen av looks att göra. Och när jag säger att alla kan göra det här, då menar jag att alla kan göra det här. Men för att judge it up lite till. Alltså, så har jag älskat pool tillsammans med de lila skuggorna. När jag initialt tog fram den här paletten, så var jag så här: åh, jag tycker att det är tråkigt att pool inte passar så himla bra till de lila. Och alla bara, vadå, passar inget bra, det passar jättebra ihop. Och jag bara, vad säger ni? Och nu har jag inte slutat använda det. För att jag liksom, pool är min favoritskugga i hela paletten. Och jag liksom hade tänkt att den kan passa fint till det, liksom det gula och det gröna. Och kanske till och med som en kontrastfärg mot det röda. Men jag förväntade mig inte mot det lila. Men det är bara så bra. Och nu kommer jag göra samma sak en gång till. Det här är alltså en duochrome, antar jag att man säger. Som går från grönt till blått. Och då gör jag precis här på mitten utav ögat. Kolla bara. Så inte hela vägen. Här på mitten av ögat som en liten halo-effekt. Så drar jag upp den ganska långt. Ser ni? Och sen vänder jag på penseln så att jag inte har lika mycket produkt på. Och sen bara bländar jag ut den i kanterna. It's so pretty. Vill man så kan man ta en sån här, ni vet, lite större fluffig pensel som ni vet att jag älskar att använda. Och bara se till att skimret liksom är helt utbrännat uppåt. Är inte fint? I love it. Låt mig göra båda ögonen så ska ni få se hur bra det blev. Så här blir alltså första looken. Inga fransar. Alltså jag älskar den här looken. Det är så enkelt att göra. Och ni kan göra det med massa olika färgkombinationer ifrån paletten. Alltså I love it. Eftersom jag precis har snittat mig, så tänker jag att jag också ska ta på mig rouget ur kollektionen. Alltså I can't stress enough hur otroligt fin. Jag brukar blanda båda färgerna. Men Duo Dimension. Och då heter jag så återigen, alltså den här är ju då en duo. Hela duon i sig heter Charming. Lovely är den ljusrosa. Och Graceful är den, vad ska man säga, brunvarma historien. Och en stor fluffig pensel tycker jag är bäst. Jag älskar att blanda dem. Och man får bara den helt sjukaste, finaste rougen och lysten. Utan något typ av glitter eller bös på huden. Absolut ljuvlig. Jag älskar att blanda dem, men jag älskar också att använda dem separat såklart. Så jag jobbar in den i ansiktet. Jag lägger faktiskt också lite grann i min panna, för att jag ser lite små, alltså jag ser röd här fortfarande för vi har varit utomlands. Och då gillar jag bara att balansera upp det. Och så kör jag såklart Carefree, som är mitt läppstift ifrån kollektionen, på läpparna. Alltså, jag älskar det så mycket. Man behöver ingen spegel, det är bara att dra på. Sitter perfekt, kommer se så fin ut på alla. Återfuktande solskydd, I love it. Men det här är alltså look nummer ett.
Och jag hoppas verkligen att ni gillat den lila. Jag gör det verkligen. Men den ska bort, för nu ska vi göra look nummer 2. Okej, vi ska då använda look nummer 2. Jag har tagit bort allting på ögonen, jag har också fixat till basen och så. Och nu ska vi använda den översta raden, som är den gröna raden och den gula. Och den här looken gjorde jag på mig själv, samt på en av modellerna i en annan tappning, typ på plåtningen också. Och ni vet att jag älskar grönt. Jag tycker att clumsy gräs och pool är, alltså den översta raden är min favoritrad. Det är bara så. Och 1993, alltså det är så svårt att hitta en bra gul. Och den här är helt, helt fantastisk. Väldigt olik alla andra. Så nu håller jag bara på att rengöra lite pensel här. Så vi gör helt enkelt med den gröna raden ett halo eye. Och alltså det går också att göra med alla färger i den här paletten. Men vi kör den gröna. Och jag börjar med den lite större fluffiga 304 ifrån LO Cosmetics. Perfekt att packa på skuggor med också. Så jag börjar helt enkelt med clumsy, som är den mörkare gröna. Jag tror att jag börjar på ögat. Och jag klappar helt enkelt bara till den här i inre delen av ögat, men också i yttre delen. Och behöver det här vara perfekt? Nej, vi ska både skära av vad ska man säga, mitten på ögat, och vi ska också blända ut med 200 skuggor. Det jag ser till är att jag packar på i full pigmentering i inre och yttre delen av ögat. Jag kommer också göra det här under ögat sen. Det liksom får hela ögat att bli, ja, det är så fint, ni ska få se. Men det jag gör helt enkelt är att jag ser till att det är påpackat på både inre och ytterkanten. Du kan göra det här med en platt pensel, du kan ärligt talat göra det här med fingret. Det viktigaste här bara är att man får maximal pigmentering precis på locket liksom. Det här som är över locket när jag tittar rakt fram, det är bara det där bländ, alltså mellan de olika färgerna så kommer bländen vara. Det jag vill ha maximal pigmentering på locken. En lite mindre pensel använder jag till nästa steg. Det här är 303, man kan absolut använda. Nu är jag på att ta den gula direkt, det var inte det jag menar. Jag tar gräs då, som är döpt efter mig själv, eller min familj kan man väl säga. Och sen så packar jag på den här. Man kan använda samma pensel som man använde med förra. Då får man bara se till att man inte går för högt upp, för då finns det ingen plats kvar för den gula. Så jag börjar helt enkelt med att packa på kanten. Eftersom den mörka redan är färdig packad på, så kommer den mörka inte att försvinna sen. Utan jag börjar göra så. Och sen packar jag faktiskt också på i hålet, eller vad man ska säga. Alltså här. Jag lägger också skuggan över hålet, för att jag vill inte ha det mörkaste där. Men jag vill också ha någonting att skära i när jag gör halo eye. Så jag trycker helt enkelt hela vägen så. Och det ser lite galet ut, det ska du typ göra i det här steget. Men jag går också vidare till, eller tillbaka till förra penseln, och bländar ihop de här ner till. Jag vill inte ha den mörkaste färgen längst upp. Där kommer jag bara vilja ha en mjuk och skär, eller vad heter det, mjuk och väldigt så här bländad gul längst upp. Så man kommer se galen ut, skit i hur det ser ut här på locket. Så jag bländar helt enkelt neråt. Jag vill inte ha det mörka längst upp, utan jag kommer blända dem i liksom etapper hela tiden. Det här är det svåraste när det kommer till lite mer avancerade ögonskuggor eller lite fler färger och så, att man vill blända ihop saker. Men förutom att blända ihop saker, så vill jag inte att det ska bli, ni vet, så en blå, eller vad heter det, förlåt, en grå eller en brun sörja som det blir om du blandar ihop för mycket. Utan jag ser till att det är så. Sen kommer jag ta en helt ren pensel. Jag har inga fler helt rena från LO nu, så jag tar bara en stor fluffig. Det här är Sigma E40, ni vet, en favorit. En sån här stor fluffig. Och nu bländar jag inte ner till den mörkaste, utan bara på den här gröna kanten här. Man kan också ta lite av den gröna skuggan för att hjälpa till att det ska glida lite. Men jag lägger helt enkelt inte hela vägen upp, för att jag ska få plats med den gula också. Har du ett mycket, mycket mindre lock, jag har ganska liksom brett här, då kommer du också behöva göra de här mycket, mycket längre ner. Men jag vill att alla färgerna ska synas sen när jag tittar rakt fram. Så fluffig pensel, sakta bygga upp och mjuka upp den här kanten. Det går fortare än vad man tror, men när jag pratar så går det inte så fort, och jag är så lätt på handen helt enkelt. Det behöver inte vara 100% klart, men jag ser till att det inte är någon färg på den här penseln innan jag går in med den gula. Och då gör jag helt enkelt så att jag doppar i den gula, så att hela spetsen är fylld. Och sen så trycker jag helt enkelt först lite grann. För att det här är en grön sminkning, det gula kommer göra det till en varmare grön sminkning. Men jag lägger den helt enkelt bara över. Men jag vill inte ha liksom bam gult, hur mycket eller lite man vill göra. Jag tar liksom lite hela tiden, väldigt lätt. Och sen pressar jag på, och sen börjar jag blända den här, så att det blir helt mjukt och fint. Principen är densamma på alla halo eyes. Men så fint. Okej, så himla, jag älskar halo eyes, jag tycker att det är himlans tjusigt. Vanligtvis så tycker jag om att göra båda mina ögon hela tiden samma sak. Det är bara för att jag gör tutorial-esk, som ni får liksom ena ögat helt färdigt och inte.
Och man bländar helt enkelt så länge eller så mycket som man tycker att det är. Den här kan vara lite svårt att avgöra ibland, för att liksom sista steget där själva cut crease-delen är på mitten utav ögat kan liksom, den makes or breaks it, så man kan gå tillbaka och blända senare. Men försök att vara så noggranna ni kan så att det inte är några hårda kanter. Och tycker ni att det är en hård kant, då tar ni bara lite utav förra skuggan, alltså den nedre liksom, och bländar upp i den ljusare. För ni vill inte blanda ner den gula för mycket, eller den gröna i den mörkgröna, för då blir det väldigt, väldigt enkelt, väldigt sopigt, eller vad man ska säga. Jag vet inte hur jag ska beskriva det. Ögonskuggsbas eller concealer eller vad ni nu vill, färgad på ert ansikte eller på ert ögon nu då. Och då tar jag en platt pensel, just den här är från Gloss Gods, det är M11. Och det är helt enkelt en platt pensel. Eller har den jättebra också, men jag hittade inte en enda utav dem. Den är väldigt mycket mindre, så har du ett mindre öga så kan en sån pensel vara nu då. Och här då så är det ganska viktigt att ögonen matchar. Nu kommer jag behöva imitera vad jag har gjort här. Det kan bli svårare, så jag rekommenderar att ni hela tiden gör lite på varje öga. Jag börjar med att dutta lite på ögat. Jag vill ha ett ganska brett halo eye, men inte för brett. Att använda för mycket produkt är inte heller bra, då kommer ni ha svårt att blända ut den. Och sen så skär jag här uppe då. Jag vill som sagt ha ett ganska brett halo eye idag, varför kan inte jag riktigt svara på. I'm just feeling it så att säga. Jag kommer också blända den mörkgröna in i det här. Så att allt det här kommer inte att vara skimmer, men mycket kommer att vara. Det här är också jättesvårt att göra medan man pratar. Och givetvis så kan jag inte vara tyst en enda minut, så det förstår ni att jag kommer göra. Och först så ser man då lite crazy ut. Vinkeln och sånt är liksom, det kommer inte vara perfekt, du vet, ena ögat kanske hänger mindre eller mer eller du vet typ så. Och därför så kan det vara svårt att få den här helt jämn. Det viktigaste tycker jag är inte att den är helt jämn på ögat, utan att ögonen matchar. Det är som en eyeliner. En stor eyeliner är fint, en liten eyeliner är fint och så vidare. Men det är viktigt att det inte är en stor eyeliner och en liten. Förstår ni vad jag menar? Jag kan sedan ta fingret eller en helt ren pensel. För att ni ska se lite lättare så tar jag bara en, jag vet inte, det här är någon random pensel bara. Så det här kan jag göra med fingrarna, men det blir så svårt för att hela min hand i bild så ni inte ser. Sen bländar jag den här kanten, jag har ingenting på den här penseln. Jag bländar bara ihop den här kanten tillsammans med den matta, och jag följer då vinkeln som jag har skapat för mig själv. Så jag bländar, och jag kan också blända in lite hela vägen, här ska jag ändå skimmer ligga på sen. Men jag liksom ser till att den här kanten är, och jag tycker typ att den här är uppe lite lite, ska man säga. Den här, jag har skärt den här lite lite för långt upp. Det där är jättepreferens. Ibland gillar jag det, ibland gillar inte jag det. Men då tar jag helt enkelt bara lite av den mellangröna. Och suddar lite på den här. Jag vet inte riktigt hur jag ska förklara det, men på den färgen där jag tycker att jag har skurit för mycket liksom, så kan jag fixa till det. Jag bara fyller i den här, eftersom det är en ögonskuggsbas. Så kan jag ju bara fylla i där jag tyckte att det var lite mycket, och sen går jag då in med ny skärningen liksom, och då ser ni att den gick lite mer neråt än vad jag hade den nyss, den gick liksom lite mer uppåt. Och whips, så syns det typ inte att det var, den var liksom lite mer rakt in så, nu är den lite lite mer neråt. Den här randen behöver inte vara 100% crisp för att det kommer skimrarna att göra åt dig. Men se till att den här i alla fall kanten är blandad, helt jätteviktigt. Sen tar jag den andra penseln som jag använde för att jag vill ha lite mer kontroll nu, och den första gröna. Och sen börjar jag med att packa på i ytterkanten jag liksom packade på från början. För nu kan det vara så att det kommer lite ögonskuggsbaser och så vidare. Jag duttar liksom här inne och sen drar jag bara lite utåt. Det behöver inte heller vara perfekt. Det är bara det att jag vill ha någonting sen att blända in skimrarna i. Om ni förstår vad jag menar. Så jag bländar in så. Se till fortfarande nu då, speciellt när jag ändrat, att jag är nöjd med blenden här uppe. Spontant hade jag inte bländat något mer efter att jag lägger skimret. Utan jag hade bländat nu om jag ville blända mer. Så då bländade jag liksom i kanterna lite mer, men jag känner mig nöjd. Så då går vi vidare till det roligaste, och det är ju skimret. Vi kör lilla pool helt enkelt på en platt pensel från LH. Och nu vill jag också säga det att de här är ganska, det är mycket vampeluring. Är ni väldigt rädda att ni har gjort basen innan, så hade jag lagt någonting så här. Det blir liksom lite kostnader man får betala för så otroligt pigmenterade skuggor. Men se till också att slå av lite, det är lätt att bygga upp det. Men sen så kan man då helt enkelt bara, jag klappar på försiktigt först så bulken utav skimrarna. Alltså det här är så fint, jag orkar inte så att majoriteten utav skimrarna fastnar. Och sen kan jag liksom börja klapp
svepa lite. Och det är så jag bländar den. Alltså den här är så fin. Jag orkar inte. Det här är det finaste jag någonsin har satt mitt namn på. Det finaste jag någonsin har jobbat på. Kolla bara. Och hur mycket eller lite man vill gå upp, det är upp till er själva. Jag har så stort lock och jag vill också att det här, vad ska man säga, kattet ska synas när jag tittar avslappnat framåt, så att det alltid syns. För att om jag börjar liksom slappna av helt här, nu gör jag typ aldrig det, för att jag har så kroniskt uppåt, jag vet fan, så vill jag ändå att den ska synas hela tiden. Och vill ni ha längre ner så gör det längre ner, men inte för att vara sån. Men det är så fint, det är så fint. Jag ska göra underögat också innan jag gör det andra ögat. Och det är väldigt, väldigt simpelt igen. Jag hade den här penseln också när jag gjorde den lila looken. Så jag ska bara svepa av majoriteten av produkten. Sen så kommer jag då ta den gröna. Och det här är då den mörkgröna som heter Clumsy. Liten pensel, den behöver inte vara snedskuren eller rak. Bara den är väldigt liten. Och sen så lägger jag den på samma ställe som jag la över ögat. Fast jag börjar blända den lite direkt för att det är så litet utrymme här nere. Så lägger jag den då i inre och yttre kanten. Och beroende på hur mycket ögonskugga ni vill ha så kan man skippa liksom skugga nummer två. Men jag tar lite utav gräs också. Precis, precis under den. Dut, dut, dut. Och sen tar jag en sån här liten då. Som jag också använder 303an. Den är ju liksom lite grön så det gör inte så mycket. Och sen så tar jag då den gula. Och sen så bländar jag den lite grann så att jag får samma nyansering uppe som nere. Det blir såklart inte alltid samma sak. Man behöver inte alltid göra det här, men jag gillar att få runt hela ögat. Och sen lägger jag lite grann utav den skimriga under ögat. Och jag tror jag bara tar lite grann på mitt finger så här. Jag kan ju liksom inte skära ut cut-creaset under ögat, eller tekniskt skulle man väl kanske kunna det. Men det blir liksom, jag vill ha lite under, lite över. Kolla så tjusigt. Och där är looken färdig. Jag gör det andra ögat. Och sen så sätter jag på lite mascara. Och sen får ni se hur hela looken är. Man ser ju lite galen ut med bara ett öga, eller? Men jag gillar det verkligen. Låt oss se hur det blev. Och där har ni look nummer två. Det här är fyra, så två. Och jag hoppas att ni gillar även den här. Alltså jag älskar ett grönt öga. Och jag älskar ett halo eye. Alltså jag kan inte stress enough. Det här är typ det bästa. Ni kommer se så mycket av det här framöver. Så vad tycker ni hittills? Look nummer ett, look nummer två. Glöm inte bort att skriva era tankar här nedanför givetvis. Jag hoppas att ni blir lite inspirerade. Det här är alltså nummer två. Och look nummer tre som kommer nu. Det blir en riktig solnedgångshistoria. Alltså, my favorite. Jag hoppas verkligen att ni gillat den här looken. Och nu hoppar vi till nummer tre. Hoppla hoppla hörni, vi kör in i look nummer tre och den avslutande looken för den här videon. Var inte rädda, det kommer komma så mycket mer looks. Men nu ska vi avsluta med en riktig sol. Alltså nu pratar vi solnedgång. Och det här är, alltså jag har gjort tusentals, och då menar jag verkligen tusentals varianter av den här typen av look på allt från människor som ska gå på bal till mig själv, till modeller. Alltså you name it, jag älskar en bra solnedgång. Så det är vad vi ska göra. Och vi kommer fokusera på resterande skuggor. Vi har den röda som heter Kimchi. Vi har lilla Harleysen, min lilla vovis. Den här, alltså den peachiga typ, eller vad man ska kalla den, som är döpt efter Harley då, min lilla vove. Sen har vi 1993 som är den gula, kommer vi använda igen. Och vi kommer använda Skata. Och sen då kommer vi då att använda den lila igen, som jag verkligen, det är min favorit, Swift. Så vi kommer helt enkelt använda den nedre delen här. Kanske duttar vi någonting annat också, men det är vad vi börjar med. Vi börjar i alla fall med lilla Swift i luningen. Jag har ju tagit på mig ny ögonskuggsbas, fixat till basen lite grann. Jag vill säga det att jag är medveten om att den inte är lika perfekt liksom som den var vid look nummer ett. För jag har liksom bara tagit bort hela så här ögonpartiet och fixat till sminket lite. Jag tar en ren, eller det här är en puderpuff som inte haft något puder på sig. Jag hade lite kräm förut. Och bara bländar ut ögonskuggsbasen. Sen så tar vi då lilla Swift och lägger i ytterkant igen. Den här looken går definitivt att göra som ett cut crease också, som ett half cut crease. Men jag kommer använda den sotiga varianten. Det betyder att jag alltså lägger in Swift ungefär halvvägs in på ögat. Det ska vara många färger på ögat, så jag, om jag ska vara helt ärlig, så spelar det typ ingen roll. Det här är nyckeln. Blending, blending, blending. Och jag börjar liksom, jag har packat på den så att den är i sin liksom
full blown pigmentering. Och sen börjar jag direkt då skaka lite i höfterna på sidorna. Nej men jag bländar kanterna så att jag blandar ut dem så att de är mjuka. Du kan svepa och så. Det behöver inte vara perfekt för de andra färgerna kommer att hjälpa till. Men bara se till att det inte är en för hård skarp kant. Ungefär i yttre halvan. Mest på det rörliga locket då. Som det som liksom rör sig när jag blinkar om man säger. Samma pensel. I don't give a någonting. Utan jag går in med kimchi. Som verkligen representerar min, alltså skuggan är döpt till kimchi för att koreanskt är min favorit, mitt favoritkök. Och kimchi är ju väldigt prån i koreansk mat. Det är en fermenterad kålsallad kan man väl kalla. Och det är fermenterad kål men med chili helt enkelt. Nu lägger jag då kimchi här och det är, den här är med för att representera att jag älskar att laga mat och älskar all världens mat. Ibland är det svårt då att beskriva vad man vill med skuggor och så, men that's what I wanted to tell. Jag packar på den röda och jag bländar inte den här speciellt mycket, för det här är en mellanfärg. Jag vill bara att den ska gå in i den lila och jag vill att den ska sen kunna blandas in i en ytterligare ljusare, grej, skugga, rosa. Jag tar en fluffig pensel, alltså jag älskar de här från Ello, men jag älskar ju ni vet en sån här stor fluffig grej, speciellt när man ska använda mycket färger. Och går då in med lilla Harley, som är min lilla bovis, och lägger den precis över. Och den här är väldigt, väldigt lik kimchi, alltså undertonerna är verkligen lika. När jag tog fram skuggorna så ville jag ha att de skulle gå i stort sett i ton, men ibland vill man ju helt enkelt bara ha den lite ljusare. Den här går jag in med lite, lite längre här på ögat än vad jag gjort med de andra. Och sen bländar jag den här precis över. Inte tvärlångt upp för att jag vill ju då hinna också då få plats, hinna. Men hinna kommer jag att göra. Men jag vill då få plats alltså med den gula. Längst upp. Blendy. Och jag kan inte stress enough. För att få en fin blend som inte ser smutsig ut. Lätt på handen, lite produkt. Bygg upp. Ganska långt in. Jag vill ha någonting här också sen som det skimriga kan blända in i. Så jag bländar den så. Sen så sveper jag bara av min, här hänger ett par fransar med. Sen sveper jag bara av min lilla pensel. Återigen, det är inte dödsviktigt men nu vill jag ha bort majoriteten av pigmentet. Och går sedan in med den gula. Och här täcker jag egentligen hela penseln och slår av. Och sen går jag in precis som jag gjorde på förra looken. Det är det fina med gult. Gult passar ju typ med allting. Och verkligen, ni vet, sveper. Alltså jag börjar direkt med, ni vet, den här typen av motion. Man kan absolut klappa på lite grann, men just i den här skuggorna så vet jag att de bländas så otroligt fint ihop. Så man bländar och ni ser ju direkt hur solnedgången, när det gula kommer in, först kan man vara lite så här, det ser inte riktigt ut som en solnedgång och sen kommer det gula och bara, bara bing, bara bong, here's the perfect solnedgång. Och det här är egentligen inte svårt. Jag skulle säga att den här är liksom, om du bara har övat lite lite grann så klarar du av det här. Det handlar bara om att man ska vara lätt på handen och man ska ha rätt verktyg. Och jag bländar helt enkelt den här. De här stegen kan man ju då intensifiera mycket och lite man vill. Men jag tycker redan att blenden är helt fantastisk. Så jag känner mig nöjd med den än så länge. Och sen så kommer jag då gå in med den rosa här nere. Och det är den här, eller rosa är den inte. Jag kommer kalla den rosa, jag kommer fortsätta göra det, gör det. Men den är typ guldpeachig, jag vet inte. Och jag går faktiskt in bara med fingret så här. Till den här looken så blir det lite, de slår ju lite olika då i olika ljus och i olika liksom kombinationer. Men den blir väldigt, väldigt rosa. Jag har ju gjort exakt den här looken vid flera tillfällen. Så I know. Jag tar lite skimmer på samma pensel som jag gjorde sist. Eller använde sist bara. Och ser till att den här bländar in i resten. Jag insåg också att jag vill ha lite mer. Jag ska bara svepa av den igen. Lite mer utav den gula. 1993. Hela vägen in här inne. Alltså jag vill ha den verkligen solnedgången från bryn, eller ögonbrynsände till ögonbrynsände. Och hela vägen så här. Alltså, okej, jag älskar. Ta lite ut av skimret igen. Och duttar. Här hade man kunnat göra då ett half cut crease eller så man ville. Men där har ni solnedgången. Och sen gör jag egentligen precis samma sak som jag gjorde på den gröna. Att jag följer, det här är samma pensel som jag använde till den gröna looken. Så jag sveper bara av den. Kom ihåg att vara lite mer noggranna om ni byter mellan primärfärger. Som till exempel om man går mellan grönt och blått behöver man kanske inte överdrivet att göra. Men när man går mellan så rött och grönt eller så. Så är det viktigt att man får bort majoriteten av pigmentet. Sen gör jag då precis samma sak som jag... I'm so excited. Som jag gjorde på övre delen. Först sotar jag in...
ungefär halvvägs in på ögat, ganska, inte så långt ner, den lila. Sen så tar jag en utav de röd, peachig, rosa duttarna, eller blandar ihop dem, för att jag får inte plats med alla när det är så liten yta. Och sen lägger jag den precis, precis under och ser bara till att de är lite grann ihopblandade. Och sen så tar man den gula längst ut. Och egentligen så hade jag kanske velat ha en lite fluffigare. Men nu är alla penslar här skitiga som är, kolla bara, som är så här små. Det är, jag ska se om man kan ta en helt annan från något helt annat märke eller så. Jag tar bara något, jag vet inte, den här jag nog inte använt det. Och sen så kommer jag ta lite mer utav den gula längst in här. Jag lägger inte skimret under, för att jag vill ha, ni vet, ser ni, det här poppet utav gult som gör att den blir så solnedgångig. Men när jag har bländat den gula åt alla håll, och så har jag samma pensel och liksom ser till att det här skimriga inte försvinner från mitt inner corner, ser ni? Att jag duttar liksom här inne lite grann, så att det blir den här, det ser ju bara ut som att, förstår ni? Jag vet inte hur jag ska förklara. Och där har ni en perfekt liten solnedgång, mycket enklare än vad man tror. Bra fluffiga verktyg och penslar som inte är för stora, de två sakerna är det absolut viktigaste. Och så bra, och såklart en riktigt bra ögonskuggspalett. Jag sätter på mig lite mascara och så, och gör såklart det andra ögat, så ska ni få se hur det ser ut. Och där hörni, har ni min tredje, älskar det här läppstiftet, I'm so excited, den tredje looken i den här videon. Om ni vill se flera stycken looks med den här paletten här på YouTube, så säger ni till. Jag kommer att göra flera i shorts-format och TikTok och Instagram och så, såklart. Och vill ni se det på YouTube, så i det här långformatet med tutorial-esk vibes, så gör jag givetvis det. Lämna bara en kommentar. Jag är så glad och jag hoppas att ni kommer gilla den här kollektionen lika mycket som jag gör. Och jag är otroligt stolt över hela den här kollektionen. Jag älskar den här sunset vibes och jag tror att ni är så många som kommer vara så otroligt fina i den här ögonskuggspaletten, men också såklart i läppstiftet och rouget. Den släpps alltså den 10 juli klockan 08:00. Jag har länkat den redan för mig, det är alltså på LO Cosmetics egna hemsida. Och jag hoppas att ni är supertaggade att se den här lilla kollektionen kommer till liv. Jag hoppas i alla fall att ni kommer älska den. Och jag hoppas att ni har gillat de tre luxen idag. Glöm inte bort att skriva vilken av de tre luxen som är er favorit nedanför. Om jag ska vara helt ärlig, grönt i all ära, lila i all ära, men den här sunset kind of vibe, det är min jam. I absolutely love it. Jag hoppas att ni har tyckt om den, så syns vi igen snart. Okej? Okay?